Yes, Tobias, hur summerar du matchen mot Jönköping senast? Lite svårt att summera den totalt sett. Chansmässigt så är det ju en besvikelse att vi inte kommer därifrån med någon poäng. Vi ligger på, jag tror vi har expected goals på 3 i matchen och bör väl ut efter de chanserna göra något mer mål än vad vi gör. Det gör vi inte, vi ligger under med 2-0 i halvlek och tycker väl där och då att vi gör en rätt så skaplig första halvlek. Sen när jag ser matchen igen så är det bitar vi tyvärr fuskar med i första halvlek som gör att vi ligger under med 2-0. Vi är inte tillräckligt noggranna på de 2 målen vi släpper in och då blir du straffade i denna serien. Och det är inte tillräckligt bra. Och då är det tufft med att ligga under med 2-0. Sen blir det en lång förseringsfas i andra och det är klart så med chanserna och hur det ser ut så behöver vi kanske göra något mer mål, men tyvärr är vi inte tillräckligt bra över 90 minuter i den här matchen för att få med oss någonting. Men 3 ramträffar då, marginalerna är inte riktigt med oss. Ja, nej, men det är väl lite så. Jag tycker väl att vi kanske kunde fått någonting med oss med lite flyt där, men någonstans får du väl vad du förtjänar och summa summarum så är vi inte tillräckligt bra i matchen för att vinna den. Godwin kommer in i mål i debuten. Hur känner du kring det? Ja, men det är jättekul för han. Det är fortfarande en inlärningsfas för han här och lära känna spelarna fullt ut och vårt sätt att spela. Och han har inte varit här så länge så han har fortfarande en del kvar. Men jättekul för han att komma in och jag tycker han kommer in och bidrar med sitt spel och får också göra ett mål. Så det var kul för han. Öster hemma nu, vad tror du om den matchen? Ja, men det är en tuff match. Öster är ett stabilt lag. Har också gått lite tyngre här på slutet. Men ett fysiskt starkt lag. Men vi har tittat på dem i veckan och vi har väl identifierat en del saker som vi tror att vi kan utnyttja. Så det hoppas jag att vi kan göra. Vad ska vi se upp med? Ja, men det är mer att de är ett homogent lag. När de har fått in en del nya spelare så de är väl inte riktigt så samspelta kanske som de var tidigare och det hoppas jag vi kan utnyttja. Men de har en del individuellt skickliga spelare egentligen i alla lagdelar som vi behöver se upp med. Men fokus främst på vår egna prestation och göra det bra över 90 minuter. Vad talar för oss skulle du säga? Att det är hemmaplan är en stor fördel för oss tycker jag. Vi är starka på hemmaplan och har ändå en bra känsla i gruppen och vi har tränat bra här nu och tittat på det vi gjorde mindre bra mot Jönköping och det hoppas jag att vi kan göra bättre i denna matchen. Hur är stämningen i truppen? Stämningen är bra. Vi är helt övertygade och överens om att vi ska vända det här och få ett bra resultat med oss. Och det är det alla kämpar varje dag för. Så det hoppas jag kan vi kan göra redan till helgen. Tack så mycket. Tack så mycket. Kwame, what do you think about the game against Jönköping? I think it's a very important game for us. I think we are not good in the table. So we try to focus on this game and we try to win this game against Öster, I think. Yeah, but the Jönköping game, were you disappointed afterwards? Yeah, I was very disappointed because we played very good football. I think we created more chances. Like I had like a couple of chances to score, but you know, unfortunately it didn't happen like that. And I was very disappointed myself, and I think the team also was very disappointed because we tried our best, we forced, we tried to create more chances, we tried to try to score and equalize the goal. It didn't happen like that, so we just all of us were very sad. Yeah. What do you know about Öster as a team? I think we played against them at their home. I think we played very well, but we lost against them 2-1. I think they are a very good side, but we have to just focus our mind and try to work on training and try to take advice from our coach. And then we fight against them and then we try to take the 3 points. How do you feel in your shape? Yeah, I think I'm good. Since I came back from injury, I think everything is going up and I think I'm in a good shape and I'll try to fight and then fight to the end, I think. You're ready to score some more goals? Yeah, I'm really ready with the help of my team and the help of my coaches and everything. I think I can score more goals because without them I can't do anything. They try to give me the pass, they try to support me, they try to bring in the crosses. So I think with their support I can do more and then score more goals. Yeah. Can
You've scored 6 goals so far. Are you happy with that? Yeah, I think I would say I'm happy, but I have to do more because when I came back from injury, it was very tough for me. But now I think everything is working out perfectly, so I think I have to keep on going and I have to keep on fighting. Keep on fighting for the goals. I have to always think about the goals and for the team too. So it's very important for me. Yeah. What kind of game do you think it will be on Sunday? I think it will be a difficult game, but I think if you fight and fight, I think it will be an easy game for us. I think with our training and everything, we try to improve more and more in our training, and we try to work hard. So I think in the training grounds, how we fight and how we train, I think in the game, if we fight the way we fight in training and the way we fight in our games, I think in the game it will be more easier for us. Thank you. Som ett lag drar vi fram. Ingenting